Stockholms stadion under match mellan Djurgården och Örebro inför 6298. Örebro med en fin trend och tre raka segrar. Djurgården med en lite mer negativ kurva under de senaste matcherna. Och det var bortalaget som chockade Djurgården. På fem minuter så avgjordes matchen i princip. Först är det Valdet Rama som skjuter och sen är det 1-0 Paulinho. Detta i den 24:e minuten. Sixten Boström kan applådera Paulinhos tredje mål för säsongen. Men det är Valdet Rama som gör en fin grej där och Padembo tvingas ju rädda rakt i gapet på Paulinho. Och fem minuter senare då ska tvåan komma för Örebro. Vovoa fram till Valdet Rama som forcerar, får väldigt fart och så ett härligt skott. Men det öppnar sig i Djurgårdsförsvaret och han hade ju mycket marginal att kunna sätta den där bakom Padembo Toray som inte är nöjd med sina lagkamraters insats här. 0-2 i baken. En halvtimme spelat av matchen och djurgårdarna började hänga med huvudarna och kunde inte åstadkomma så mycket i reducering och kvitteringsväg. Hade mycket boll och några chanser. Men nu har vi tagit oss fram ända till 65:e minuten när det börjar hetta till framför John Alvbåge i ÖSK-målet. Det är dansken Peter Nyman Mikkelsen som frestar med ett skott. Målskytt i den förra matchen mot Gais, men det här skottet någon meter utanför. Här är 75:e minuten ett snyggt ÖSK-anfall och det är framförallt Nordin Gerzic, en smörpassning fram till Alejandro Bedoya. Och där ska han ju sätta 3-0 amerikanen i Örebro Bedoya. Men en riktig miss. Skjuter över. Det är ju ren där med Padembo Toray. Fanns fortfarande vissa möjligheter för Djurgården att kunna hämta upp det här, men de var aldrig nära att få den där reduceringen. Magnus Persson hade en tung kväll, många suckar på Djurgårdsbänken. Här då Keba Sisai försöker överlista Alvbågen som dock är säker i målet och detta i den 88:e minuten. Tiden börjar rinna ut för Djurgården. Mörkret lägrar sig över Stockholms stadion. Tilläggstid nu och inbytte Igbo Ananike hade där sista möjligheten för Djurgården att spräcka målnollan. Tung för Magnus Persson och hans blåränder. 22 poäng i tabellen innebär en 13:e plats. Bättre då för Örebro. Fjärde raka segern och John Alvbåge kunde hålla nollan för fjärde matchen i följd. 2-0 till Örebro.